Tjenare och välkommen tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag så ska vi köra lite Ghost Recon Wildlands. Och vi är på väg till en bas, ser det ut som. Och vi har betalt det här att de pratar hela tiden, men i alla fall. Det ser ut som en bas här och vi ska i alla fall attackera den, tror jag. Steal the medical supply truck. Yayo's Bolivian, an ex-cocalero turned cocaine producer. Gringa seems to be a disgraced chemist. She used to work for an NGO here in Bolivia before joining up with the cartel. We need to get these vaccines to Qatari's people ASAP. Let's get inside the outpost, find the truck, and haul ass. Copy that. Så, tack. Välkomna i alla fall till en ny video. Vi ska i alla fall göra så att vi jag tror den bas. Vi ska göra så att vi ska sticka in i den här basen. Så ska vi sno en medicin. Lastbil verkar som. Vi ska sno en medicin. Lastbil. Så. Oj jävlar, det där var det. Vi ska sno en medicin. Lastbil i alla fall. I den här basen. Så vi får helt enkelt se hur det går. Hoppas att det går bra i alla fall. Annars får vi göra någon bra sak åt det. Är det någon mer där? Kolla på kartan, jag ska ju vara någon här. Ja, där! Oj, då ser jag honom nästan mig. Oops. Det verkar som att det är hyfsat många här alltså. Spotted one with submachine guns. And we're in that knife. That's 10 targets. Oh, there and also, okay. Eyes on the package. Time to collect. Nice. Okay. Det är någon sniper här. I got one who needs that sniper in the tower. Near the turret. Oj, nu händer någonting här. Vi försöker markera så många som möjligt. Alltså kolla på kartan, det är jättemånga ju. Där är det en. Och så är det bara någon till här. Här inne i huset antar jag då. Kan jag få komma in här? I'm looking at two Unidad riflemen. There, by the truck. Nice. Okej. Då har vi markerat alla här. Så det är bra. Nice. ¿Qué le preocupa? ¿Qué trae en mente? Snyggt. Kan vi få tag på snipern härifrån? Så går han precis när jag får sikte på honom. Nej! Okej, vi fick han. Oh my god. We're good. Det hade vi lite tur faktiskt. Okej, vi ska vi försöka ta han här. Snyggt. Okej, det går bra än så länge. That was fucking close. Jag vet, jag håller med. Back it up, they're gonna see you. Shit, en sväng så har jag ju lycko alltså. Okej, här är det. Okej, nu får vi gömma oss. Jag vill inte bli helt upptäckt här. De har upptäckt mig, men de vet inte var det är exakt. Oh shit. Aj då.
Åh nej. Oh my god, såg du den här eller? Åh shit. Åh jävlar, nu jävlar. Nu vet de att jag är här, nu vet de att jag är här. Förlåt att jag är så tyst men jag är så koncentrerad. Sluta gömma. Okej. Nu är det bara att springa upp här på som fan, bara köpa på allt vad man har alltså. Åh oh, nej, har de mål? Har de, ja de har molotov. Eller vad heter det, mortar heter det. Du mannen, du ska lägga av med det du gör. Oh my god, vad jag blev köttad. Jag hade ju typ fullt HP eller någonting. Och han bara några skott bara köttar. Ajajaj, det där, där blev jag lite ägd där alltså. Thanks. Okej, okay, där står lastbilen i alla fall. Det är 3-4 kvar. Det är 4 kvar där. Då är det bara att kötta på dem och så är det bara att ta lastbilen idag helt enkelt. Hallå. Och nej, bara... Sådär. Contact by the helipad. Alltså jag glömde, jag glömde hur man kastade. Aj, skojar du? Men nej, vad tråkigt. Alltså nej, vad tråkigt. Fan då. Skulle inte bytt sida där. Jag satt ju bakom en låda. Jag skulle ju sitta kvar där. Aja. Ja, får ju vi böja om allting. Varför börjar vi ända här borta? Vad tråkigt. Ja, fan vad tråkigt alltså. Sniper, top of the tower. Den tror jag inte att jag ska träffa alltså. Alright, we're all clear. Vi har drönaren igen och håller på att markera det igen. Åh, vad jobbigt. Ja. Nej, fan. Där var ju bara 2-3 stycken kvar där och så överlevde de. Jag liksom kastade en bomb och de överlevde. Nej, det var lite tråkigt. Jag trodde jag skulle klara det alltså. We need to add bird approaching. Stay down. Sniper up in the tower. Helicopter, get down. Some machine guns. That makes 5. Hey, I spot 2 riflemen. Point them out. 3 near the truck. Whoa, fucking guy's got an AIM. Heads up, we got a turret. Ten sighted. Spotted one with submachine guns. This is your man in the loop. Target carrying submachine guns. Någon där, någon här inne vet jag. All right, that's I killed 15 of them. Är det någon till där inne eller? Har jag fått alla? Det verkar så. Då ska du, ja där, okej, okay, bra. Okej, okay, nu kör vi. Hoppas det går bra den här gången. Hoppas att de inte märker mig heller. Blir det ju lite lättare att döda alla. Om man säger så. Snyggt. Åh oh, nej. Nej, vad plantigt. Oh my god. Klarar mig där. Åh oh, nej, jag är hunted. Jag är hunted. Nej, det var tråkigt. Oh, ja. De tappar nog bort mig snart. Kan han... Va? Var det han såg han mig? Åh oh, shit, och nu kommer förstärkningen ju. Åh oh, nej. Åh
Åh nej, nu kommer förstärkningar. Oh my god. Oh shit. Åh, jag klarar mig. Frag out. Grenade, get to cover. Grenade! Alltså på riktigt. Det gick mycket, mycket sämre. Alltså mycket, mycket sämre än förra gången på riktigt alltså. Nu kommer ju det förstärkningar av. Och nu är det jättemånga kvar. Innan var det ju bara 3-4 stycken kvar. Oh my god, du skojar. Kolla, det kommer en massa här. Oh my god. Shit, jädra vad nära det var, jag dog där. Snyggt. Kan jag få han där eller? Nej. Okej, nu är jag hunter, tydligen. Och jag sticker han under mig och så tar jag han. Fort. Åh, det var när han såg mig. Åh nej. Åh. Jag tar han. Oh shit. Grenade, watch out! Frag out. Oh, I'm here to Caleros. Spring, spring. Okay. Chopper, down, down. Ja, men, jag bara tar det. Jag bara sticker. Det är bara att köra, helt enkelt. Och just upp sen. Åh, är det hur när det är sönder? Åh, shit. Det står ju procent där. 66%. Aj, det här är inte bra. Då får ju inte de skjuta på den. För annars går ju det sönder. Då får ju inte jag klocka då. 66%. Det känns inte jättebra för att få hjälp eller. Oh my god, det är på 66%, det är bara att köra. Jag får inte gå sönder av spelen, då måste jag börja om. Och då är det så jävla tyst. Det var tråkigt att de, att alla de märkte mig. För om inte de skulle märka mig, då skulle inte det komma förstärkningar. Och då skulle inte det varit helikoptrar och bilar nu som skulle följa efter mig. Men nu är det där, så att... Ja, det ser ut som att det buggar sönder, kan jag få komma upp här? Tack. Åh, den ryker alltså. Det här är inte bra, det här känns inte bra. Oh my god, shit. Åh, vad svårt jobbigt det är att köra den här lastbilen. Åh, shit, herregud. När jag blev skjuten av de två rekotterna där bak. Ah, ja, det är positivt. Okej, jag vill ju köra offroad, men nej. Den här ryker, det är liksom... Den kan ju gå sönder, det är liksom 66% eller. Så går den sönder måste jag börja om, så jag vill inte riska det alltså. Åh, nice, jag förlorar dem. Åh, skönt. Okej, det är bara att köra ner här alltså. Snowman, we've got the package you asked for. Delivering it now. Bravo, my friend. Drive carefully. The glass handpills containing the vaccine are very fragile. Take a turn too quickly and... I get it. We'll be careful. Nomad out. Okay. Då ska jag frakta den hit helt enkelt. Nice. Det är bra ju det här. Bra ju. Så där. Då är jag klar eller? Eller let's go. Men seriöst.
så jag måste ställa den där, så jag kunde inte ställa den lite längre fram där, seriöst. Nice job, Hotshot. Oh my god. Your team's done a number on Santa Blanca's share of the cocaine market, and liberating that hospital and those vaccines saved a lot of innocent lives. Well, we aim to please. The cartel may dial up their efforts to make up for lost revenue. Maybe, but if they're not signing paychecks, they're losing loyalty. You know it. I'll be in touch. Nice. Klarar vi det uppdraget? Okej. Den aktiv skulle kunna köra, men den är så långt borta så jag vill liksom köra de som är närmast. Så jag skulle kunna köra den. Där är det någonting. La Cruz. Det är ingen sån här gubbe eller karaktär här på, så det är lite konstigt, men den kronan är i alla fall, så vi kan sticka och köra den. Ramon Feliz has turned whistleblower and has revealed the existence of a child trafficking ring. Atari, this is Nomad. The package has been delivered. It's all yours. Thank you, Kumpa. I'm in your debt. Those vaccines will save many lives. Nice. 5,3 km, det är en bit bort, men vi kör på oss och kör. Eller leta efter en kille eller någonting. Det är det bara, det kanske är en tjej, jag vet inte. Men vi kör. Okej, Rainbow Fields. Okej, 3,8 km. Vi kör alltså. Alltså jag är så taggad tills liksom. Inte taggad för att liksom spela klanspelet, alltså det är ett skitigt spel. Liksom undrar hur det kommer sluta i slutet liksom. Det är spännande alltså. Det är så många uppdrag och det är så många viktiga karaktärer och allt möjligt. Och jag tycker om det här spelet väldigt mycket. Så gör jag. Så det är helt enkelt nice. 1,9 km. Det är bara att köra på alltså. Undrar om det är en filbas där borta. Undrar om det är en ond som vi ska hitta eller leta efter, eller om det är en god. Jag misstänker att det är en ond, det brukar ofta spara bara där faktiskt. Får vi se om det är en filbas. Okej, okay. Då kan vi säga så här, ingen aning. För det är inte rött på kartan. Så det kanske är en... Det kanske är en god snubbe som vi ska leta efter någonting. Oh my god. Haul ass before that thing blows. Oops. Och så var det ond där borta. Man bara... Oops. Okej, så vi ska locata efter dem. Så det ska vara någon här inne alltså. Då kanske det är en god snubbe. Hey, we're good. Så, åh... Oh. Too fucking late. Okay. Louise is dead. Fucking savages. His data should be somewhere around here. Okay. Oh man, oh. Shit. Oh, they're the nice. Hard drive is missing. Bowman, Felice is dead and his hard yeah, drive yeah, kolla vilket setup här alltså. Goddamn mess, didn't he? How the hell do you know that? Because okay, the moron just created a selfie of himself in the scene. He geotagged the photo in the tweet, sending you the location. Oh, yeah. Get there fast and see if you can recover Felice's hard drive before it's destroyed. On our way. Nice. Intel. Okay. Foot. Och den helikoptern är ju toast också, så att ja, det är ju bara att dumpa den. Är det långt bort? Det är 1,4 km bort. Okej. Okay. Så det är liksom inte att gå. Då tar vi den här bilen här bara då. Nice, då tar vi den här fina, fina subben här alltså. Så kör vi. Oh my god, akta! Oh my god. Ups, inte jag. Det var ingen som hände, jag lovar. Jädrar vad manglad den bilen. Jädrar du.
kör på fel sida av vägen. Men... annars är det bara bra. Annars är det bara bra liksom. Så, ja. Den här bilen var jävligt snabb och den här var jävla mördarbil alltså. Magna allting som kommer i vägen från den här bilen alltså. Okej, ja. Vi åker ju från platsen där, men det är ju den här vägen som tar liksom. Ja. 1,3 km. Nice. Kilometer. Oh. Kunde ju bara köra offroad, men det är liksom en sjö där allting, så att det är... Jag vill inte köra offroad där. Det vill jag faktiskt inte göra. Det kommer en fiende bil också, en Lamborghini. Kommer och manglar en Lamborghini. Oh my god. Vi ska förhöra han. Och då ska vi mangla. Det har jag lärt mig att göra. Oh jäklar, det var nära på att han dog där. Jädra du. Hello motherfucker. Surprise. Det var när han blev mangla där alltså. What are you talking about? I didn't do nothing. You took a selfie with your victim, you idiot. You saw that? Fucking badass, right? You think that was badass? What do you see what I do to you? Hint, it involves a wire hanger and a whole lot of electricity. Chingado, man. What do you want? Ramon Feliz's hard drive. Now. That's it? And I already dropped it off with those hacker nerds. Not far from here. Let's grab that hard drive fast before Santa Blanca wipes it. Jäklar vad långt det här uppdraget verkar vara. 2-3 och 1. Men... then it was the other niños at school. As I got older. Okej, 1,6 meter ska vi. We still recover that data. Så vi ska ta tillbaka hans data. Han som dog den just nu, som blev mördad. Åh, vad jobbigt att jag bara har radion på. Vad jobbigt. Vi bara kör upp här och offroad-goldar allting. Det tog inte alls lång tid att avsluta det sig. Kommer upp här till svänga, driftar in. Riktigt nice, måste jag säga. Behöver inte en jäkla Nissan GT-R för att starta driften. Men ja, jag vet inte vad det var. Förlåt att jag babblar så mycket, men oh my god. Eyes up. Här var det en liten bas där. Okej, okay, då kör vi. We got a Sicario. By the SAM launcher. Okej, vi ska nog ta drönaren. Sorry för att jag babblar så jäkla mycket. Jag vet inte ens vad jag ska prata om ens. Ja. Okej, okay, då ska vi... då är det inte så här unidens alltså. Då är det så här... Santa Blanca eller vad de heter. I got another. That's 5. Kan det vara någon här inne, tror jag? Verkar inte så. Där inne är datan, okej. Okay. Just spotted one with submachine nice, guns. Nice, nice, nice. Vart är de då? Är de inne här eller? Ja, där är de. Där är de. Hello. That brings us to 10. Okej. Ja, jag tydligen verkar öppna. Jag bara skjuter. Nice, nice. Det var ett helt gäng också, ja. I got one narco. Tell me where. Near that stack of tires. Okej, där har vi markerat alla. Oj, det tog jag fel vapen. Sådär. Våga ta det här skott. Oh my god, det där var så jädra dumt gjort. Getting a position. Let me find a good position. I got it, moving to position. Watch your step. These guys are making a run for it.
Oh, det var ju dumt. Going on. Shit, we've got wounded down troops inbound. Jädrar, nu kommer de också. Åh, oh, shit, vad kaosigt det blev här då. Jaha. Ja, men... nice. Kul, nu ska det komma massa unideds också. Så att det inte räcker med massa Santa Blanca. Här. På riktigt. På riktigt alltså. Varför ska de hålla på att komma nu då? Oh my god, nu kommer jag dö och nu kommer jag förlora uppdraget. Nej, det kommer jag inte. Det ska jag bara. Ja, nu kommer det här också. Shit då. Jävlar vad många vakter, det är ju kaotiskt här. Okej. Kan jag skjuta på den eller någonsin? Men hur sitter man på den då? Sådär! Nice. Spängde vi den missilen? Spring vi in här. Larmet har ju redan gått, men varför inte göra sönder larmet ändå? Varför inte också? Alltid något. Oj, nu får jag ta det lugnt. Jag får inte dö igen, för då förlorar jag uppdraget. Sådär. Oh, det här gick bra, det här gick bra. Förutom allt kaos gick det galant. Bowman, vi har säkert Felice's hard drive. Sådär. Nice, kolla. Jäklar, jag fick 10 000 koptos. Sjut skillpoint. Jädrar, nu snackar vi. Nobody sympathizes with child traffickers. Not even drug traffickers. Shit, jävlar vad kaosigt alltså. Vi fick mycket skillpoints där då. Jag fick såhär 10 000 comptools. Eller hur man nu uttalar det. Jag kan ta den och så kan jag ta... Jag kan ta den sista på den här. Kan jag göra. Sådär. Det är något... Vad är det som är så jäkla nytt på det här vapnet? Är det parts eller? Ingen aning faktiskt. Är det det här? Aha, okej. Okay. Tack så jättemycket för att ni kollar på avsnittet. Alltså vilket kaosigt avsnitt alltså. Krig överallt. Krig överallt, explosioner och allting alltså. Men tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. Hoppas att ni tyckte att det var bra. Likea i alla fall, subba kanalen, kommentera något. Så syns vi helt enkelt i nästa video av Ghost Recon Wildlands.